Tala. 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 Kör. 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 Lögn. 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 Bra. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Samla. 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 Hård. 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 Armbåge. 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 Hjälte. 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 Ner. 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 Tala. Tala. Kör. Kör. Lögn. Lögn. Bra. Bra. Kolla på. Kolla på. Samla. Samla. Hård. Hård. Armbåge. Armbåge. Hjälte. Hjälte. Ner. Ner. Kust. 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 Fängelse. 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 Fråga. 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 Häftigt. Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Tå. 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 Öra. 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 Billig. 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 Dålig. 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 Suddgummi. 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 Smörgås. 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 Kust. Kust. Fängelse. Fängelse. Fråga. Fråga. Häftigt. Häftigt. Tå. Tå. Öra. Öra. Billig. Billig. Dålig. Dålig. Suddgummi. Suddgummi. Smörgås. Smörgås. Enorm. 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 Förlåt. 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 Växa. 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 Djur. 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 Golv. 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 Dansa. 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 Anteckningsbok. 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 Skriva. Skriva.
Skriva. Skriva. Blåsigt. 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 Dal. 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 Enorm. Enorm. Förlåt. Förlåt. Växa. Växa. Djur. Djur. Golv. Golv. Dansa. Dansa. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skriva. Skriva. Blåsigt. Blåsigt. Dal. Dal. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Svag. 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 Fjäril. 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 Levande. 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 Mat. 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 Simma. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Mun. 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 Fläsk. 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 Döda. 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 Tycka om. Tycka om. Svag. Svag. Fjäril.
Fjäril. Levande. Levande. Mat. Mat. Simma. Simma. Tvärs över. Tvärs över. Mun. Mun. Fläsk. Fläsk. Döda. Döda. På. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tärningar. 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 Vild. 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 Go. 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 Brandman. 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 Behöver. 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 Träffa. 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 Besök. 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 Göra. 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 På. På. Använda sig av. Använda sig av. Tärningar. Tärningar. Vild. Vild. Go. Go. Brandman. Brandman. Behöver. Behöver. Träffa. Träffa. Besök. Besök. Göra. Göra.
Väder. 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 Väska. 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 Fylla. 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 Drake. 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 Vakt. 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 Blod. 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 Räkna. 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 Ursäkt. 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 Byxor. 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 Tidigt. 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 Väder. Väder. Väska. Väska. Fylla. Fylla. Drake. Drake. Vakt. Vakt. Blod. Blod. Räkna. Räkna. Ursäkt. Ursäkt. Byxor. Byxor. Tidigt. Tidigt. Lila. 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 Ful. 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 Både. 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 Slips. Slips. Slips.
Slips. Kvinna. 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 Vita. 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 Bok. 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 Göra. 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 Långsam. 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 Punkt. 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 Lila. Lila. Ful. Ful. Både. Både. Slips. Slips. Kvinna. Kvinna. Vita. Vita. Bok. Bok. Göra. Göra. Långsam. Långsam. Punkt. Punkt. Bröst. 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 Knä. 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 Älskling. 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 Vilja. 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 Barberar. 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 Hål. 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 Dö. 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 Hatt. Hatt.
Hatt. Hatt. Säga. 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 Dra. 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 Bröst. Bröst. Knä. Knä. Älskling. Älskling. Vilja. Vilja. Barberar. Barberar. Hål. Hål. Dö. Dö. Hatt. Hatt. Säga. Säga. Dra. Dra. Låna. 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 Mygga. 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 Fot. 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 Stol. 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 Dörr. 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 Sälja. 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 Spela. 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 Gråta. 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 Gaffel. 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 Cykel. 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 Låna. Låna. Mygga. Mygga. Fot.
Fot. Stol. Stol. Dörr. Dörr. Sälja. Sälja. Spela. Spela. Gråta. Gråta. Gaffel. Gaffel. Cykel. Cykel. Gym. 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 Godis. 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 Gammal. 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 Fröken. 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 Öga. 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 Ge. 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 Våt. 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 Stå. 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 Gul. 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 Hjälp. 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 Gym. Gym. Godis. Godis. Gammal. Gammal. Fröken. Fröken. Öga. Öga. Ge. Ge. Våt. Våt. Stå. Stå. Gul. Gul. Hjälp. Hjälp.
Sova. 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 Glädje. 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 Bära. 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 Tror. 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 Mänsklig. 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 Närvarande. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Get. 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 Måla. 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 Tillsammans. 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 Sova. Sova. Glädje. Glädje. Bära. Bära. Tror. Tror. Mänsklig. Mänsklig. Närvarande. Närvarande. Ring upp. Ring upp. Get. Get. Måla. Måla. Tillsammans. Tillsammans. Polis. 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 Tillbaka. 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 Ha. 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 Rök. Rök. Rök.
Rök. Blå. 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 Sjuk. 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 Hög. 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 Mynt. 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 Får. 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 Ut. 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 Polis. Polis. Tillbaka. Tillbaka. Ha. Ha. Rök. Rök. Blå. Blå. Sjuk. Sjuk. Hög. Hög. Mynt. Mynt. Får. Får. Ut. Ut. Ben. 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 Muskel. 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 Klassrum. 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 Klocka. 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 Moster. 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 Jacka. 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 Sluta. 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 Gruta. Gruta.
Gruta. Gruta. Flytta. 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 Bära. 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 Ben. Ben. Muskel. Muskel. Klassrum. Klassrum. Plocka. Plocka. Moster. Moster. Jacka. Jacka. Sluta. Sluta. Gruta. Gruta. Flytta. Flytta. Bära. Bära. Strumpor. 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 Steg. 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 Kontanter. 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 Leende. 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 Kanin. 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 Innan. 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 Stolthet. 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 Middag. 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 Rena. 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 Förmögenhet. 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 Strumpor. Strumpor. Steg. Steg. Kontanter.
Kontanter. Leende. Leende. Kanin. Kanin. Innan. Innan. Stolthet. Stolthet. Middag. Middag. Rena. Rena. Förmögenhet. Förmögenhet. Beröm. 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 Mor. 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 Mormor. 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 Ris. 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 Familj. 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 Hemlighet. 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 Prata. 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 Av. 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 Linjal. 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 Frånvarande. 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 Beröm. Beröm. Mor. Mor. Mormor. Mormor. Ris. Ris. Familj. Familj. Hemlighet. Hemlighet. Prata. Prata. Av. Av. Linjal. Linjal. Frånvarande. Frånvarande.
Kläder. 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 Bakom. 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 Vegetabiliska. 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 Trädgård. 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 Arg. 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 Häst. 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 Så. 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 Sväng. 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 Fabrik. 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 Måltid. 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 Kläder. Kläder. Bakom. Bakom. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Trädgård. Trädgård. Arg. Arg. Häst. Häst. Så. Så. Sväng. Sväng. Fabrik. Fabrik. Måltid. Måltid. Post. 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 Leva. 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 Baseball. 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 Räv. Räv. Räv.
Räv. Sax. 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 Blåsa. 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 Läkare. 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 Falla. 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 Brorsan. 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 Farfar. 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 Post. Post. Leva. Leva. Baseball. Baseball. Räv. Räv. Sax. Sax. Blåsa. Blåsa. Läkare. Läkare. Falla. Falla. Brorsan. Brorsan. Farfar. Farfar. Smutsig. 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 Fisk. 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 Äpple. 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 Lektion. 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 Tjock. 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 Stor. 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 Hungrig. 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 Grön. Grön.
grön, grön, färsk, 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 färsk. Tumme, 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 smutsig, smutsig, fisk, fisk. Äpple, äpple, lektion, lektion, tjock, tjock, stor, stor. Hungrig, hungrig, grön, grön, färsk, färsk, tumme, tumme. Myra, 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 sjunga, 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 sjunga. Bakåt, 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 orm, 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 orm. Lära sig, lära sig, lära sig, lära sig, blomma, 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 blomma. Skjorta, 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 i, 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 i. Drön, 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 ljuv, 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 ljuv. Myra, myra, sjunga, sjunga, bakåt,
bakåt, orm, orm, lära sig, lära sig, blomma, blomma, skjorta, skjorta, i, dröm, dröm, ljuv, ljuv, schema, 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 skrika, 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 prova, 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 kök, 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 ringa, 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 ön, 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 nötkött, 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 arm, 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 ung, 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 varm, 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 schema, schema, skrika, skrika, prova, prova, kök, kök, ringa, ringa, ön, ön, nötkött, nötkött, arm, arm, ung, ung, varm, varm,
Skratt. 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 Hoppa. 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 Dotter. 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 Examen. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Resten. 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 Mycket. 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 Kontrollera. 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 Jobb. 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 Söt. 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 Skratt. Skratt. Hoppa. Hoppa. Dotter. Dotter. Examen. Examen. Gifta sig. Gifta sig. Resten. Resten. Mycket. Mycket. Kontrollera. Kontrollera. Jobb. Jobb. Söt. Söt. Tandläkare. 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 Vatten. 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 Klocka. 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 Anlända. Anlända. Anlända.
Anlända. Kärlek. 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 Lejon. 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 Tryck. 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 Törstig. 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 Lärare. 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 Se. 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 Tandläkare. Tandläkare. Vatten. Vatten. Klocka. Klocka. Anlända. Anlända. Kärlek. Kärlek. Lejon. Lejon. Tryck. Tryck. Törstig. Törstig. Lärare. Lärare. Se. Se. Förstå. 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 Följ. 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 Äta. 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 Skal. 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 Fånga. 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 Molning. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Minne. Minne.
Minne. Minne. Tvätta. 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 Par. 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 Förstå. Förstå. Följ. Följ. Äta. Äta. Skal. Skal. Fånga. Fånga. Molning. Molning. Ha kvar. Ha kvar. Minne. Minne. Tvätta. Tvätta. Par. Par. Rösta. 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 Efter. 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 Hoppas. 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 Nu. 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 Låg. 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 Kropp. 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 Volleyboll. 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 Steka. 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 Socker. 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 Meddelande. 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 Rösta. Rösta. Efter. Efter. Hoppas.
Hoppas. Nu. Nu. Låg. Låg. Kropp. Kropp. Volleyboll. Volleyboll. Steka. Steka. Socker. Socker. Meddelande. Meddelande. Fotboll. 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 Svart. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ägg. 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 Äta. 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 Studie. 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 Inbjudan. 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 Modig. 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 Kniv. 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 Axel. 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 Fotboll. Fotboll. Svart. Svart. Ha sönder. Ha sönder. Ägg. Ägg. Äta. Äta. Studie. Studie. Inbjudan. Inbjudan. Modig. Modig. Kniv. Kniv. Axel. Axel.
Seger. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Potatis. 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 Små. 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 Tunn. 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 Tand. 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 Anka. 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 Sylt. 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 Sätta. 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 Vänta. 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 Seger. Seger. Stanna kvar. Stanna kvar. Potatis. Potatis. Små. Små. Tunn. Tunn. Tand. Tand. Anka. Anka. Sylt. Sylt. Sätta. Sätta. Vänta. Vänta. Nacke. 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 Igen. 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 Flyga. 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 Farbror. Farbror. Farbror.
Farbror. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Växla. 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 Frukost. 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 Svår. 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 Skede. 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 Stark. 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 Nacke. Nacke. Igen. Igen. Flyga. Flyga. Farbror. Farbror. Känna till. Känna till. Växla. Växla. Frukost. Frukost. Svår. Svår. Skede. Skede. Stark. Stark. Mjölk. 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 Sitta. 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 Brun. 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 Vän. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Hitta. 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 Runda. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Snabb. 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 Gris. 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 Mjölk. Mjölk. Sitta. Sitta. Brun. Brun. Vän. Vän. Har på sig. Har på sig. Hitta. Hitta. Runda. Runda. Katt. Katt. Snabb. Snabb. Gris. Gris. Gå. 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 Fattig. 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 Kort. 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 Oroa. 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 Ensam. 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 Färg. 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 Kjol. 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 Botten. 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 Tå. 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 Skära. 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 Gå. Gå. Fattig. Fattig. Kort.
kort oroa oroa ensam ensam färg färg kjol kjol botten botten tå tå skära skära ny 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 mus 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 snabbt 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 b b b b läsa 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 stövlar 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 björn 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 kyckling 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 lång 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 betala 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 ny ny mus mus snabbt snabbt b b läsa läsa stövlar stövlar björn björn kyckling kyckling lång lång betala betala
Tacka. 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 Borsta. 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 Skrivbord. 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 Lim. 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 Hund. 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 Köpa. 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 Jaga. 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 Sköldpadda. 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 Hata. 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 Studerande. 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 Tacka. Tacka. Borsta. Borsta. Skrivbord. Skrivbord. Lim. Lim. Hund. Hund. Köpa. Köpa. Jaga. Jaga. Sköldpadda. Sköldpadda. Hata. Hata. Studerande. Studerande. Bro. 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 Baka. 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 Peppar. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Mage. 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 Promenad. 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 Hud. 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 Kall. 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 Runt. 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 Grå. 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 Bro. Bro. Baka. Baka. Peppar. Peppar. Tallrik. Tallrik. Mage. Mage. Promenad. Promenad. Hud. Hud. Kall. Kall. Runt. Runt. Grå. Grå. Torr. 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 Passera. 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 Chef. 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 Springa. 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 Dyr. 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 Komma. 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 Penna. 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 Ansikte. Ansikte.
Ansikte. Ansikte. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Torr. Torr. Passera. Passera. Chef. Chef. Springa. Springa. Dyr. Dyr. Komma. Komma. Penna. Penna. Ansikte. Ansikte. Koka upp. Koka upp. Skaffa sig. Skaffa sig. Elefant. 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 Näsa. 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 Klar. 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 Läsa. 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 Sjuksköterska. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Mot. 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 Groda. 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 Dryck. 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 Rädsla. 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 Elefant. Elefant. Näsa. Näsa. Klar.
Klar. Läsa. Läsa. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Njut av. Njut av. Mot. Mot. Groda. Groda. Dryck. Dryck. Rädsla. Rädsla. Avsluta. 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 Bomba. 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 Delfin. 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 Lätt. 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 Bröd. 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 Lyssna. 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 Sur. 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 Håll. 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 Lära. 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 Resa. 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 Avsluta. Avsluta. Bomba. Bomba. Delfin. Delfin. Lätt. Lätt. Bröd. Bröd. Lyssna. Lyssna. Sur. Sur. Håll. Håll. Lära. Lära. Resa. Resa.
kock, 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 hacka, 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 hacka. Bra. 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 Skicka. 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 Bild. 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 Skog. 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 Ledsen. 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 Höger. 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 Galen. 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 Ton. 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 Kock. Kock. Hacka. Hacka. Bra. Bra. Skicka. Skicka. Bild. Bild. Skog. Skog. Ledsen. Ledsen. Höger. Höger. Galen. Galen. Ton. Ton.